Tja och välkomna till en Dollar Store Haul. Vi var idag på Dollar Store, det är midsommarafton och vi har gjort lite klipp. Det handlar lite fina dricksglas där. 6 stycken, 40 kronor. Jag tycker de är jättefina. Bilsvamp. Så då en näsduka i en tub. Den här lilla förpackningen ska vara någon kasse då som man bär med sig hem mat i. Eller vad man nu vill stoppa i påsen. Det är då svart på insidan. Små jättefina skålar, 30 kronor styck. Man dessert i glass. Jättefin. Ja, små burkar, hjärtformade med lock. 5 stycken, 10 spänn. Så vi på att köpa en folieform som man kan göra lasagne med lock. Och lite större skål passar jättebra till bananasplit. 50 spänn. Godis, 2 för 50, jättebra, jättegod hamstra som godis. Och sist har vi här mätgrejer, alltså tesked, matsked, kryddmått, ja, i metall, 20 kronor. Vad ska man då säga om den här Dollar Store? Ja, det är väl allt mitt mellan Golden Gunnar och vad vet jag. Det finns allt mellan himmel och jord att köpa där, kläder. Inte så mycket att välja på tycker jag, men det är upp till var och en. Mycket prylar. Mycket krafts. Det är värt ett besök. Kanske 2. Men det är inte så man kan gå där inne timmarvis. Tack för att ni tittar. Glöm inte att kommentera ner till. Prenumerera gärna på min kanal. Det skulle vara jättebra om ni gjorde det. Det betyder så mycket.